I needed some sports and bop it. Let's go. I'm on the dots than the mud. Hey, when you gonna switch the flow? I thought you never asked. Eu dig iau-ta preta Vexim aici, asa. Eu fitem... Varför heter du Vexim aici? Varför byter du inte till Hassan eller nåt? Mäsböjt. Jag fick tidotse från Donny och fick. Ja, men varför ska du... Ja, men lyssna. När du har en gamertag, du kan inte byta namn bara så, mannen. Det är redan någon som har hetat sådär. Och just de siffrorna också. Här, det är skumt, mannen. Det är bara skumt, tycker jag. Du borde hitta på något eget. Ingen kan sno pommesen i alla fall, det är jag glad för. Nej, det var det sjukaste ju. Jo. Jag gjorde ett nytt konto. Med det namnet. Så smart. Så nu använder jag mitt vanliga konto. Bara byter namn om jag vill. Det är riktigt smart. Grabbar, kom och kolla på min... Kolla på detta här. Sushi! Är inte detta här det hetaste någonsin? Titta! Vad är det? Alla ska hylla mig för att jag är the spire. Du där. Du ska också hylla mig. Du också. I alla fall, då säger vi. Jag måste duel Jonesy the first. Maintaina speed. Open safe. Din damage vid SMG. Då kör vi på PP. Right. Hallå, om ni hittar en pixie-hult, jag behöver den. Ge inte den till Hassan. Jag behöver göra challenge. Ge den till er själva. Jag behöver göra en challenge. Vad behöver du för att ta honom? Va? Jag har inte bredvid dig. Nej. Jo, det är för sent. Jag kommer bli våldtagen. Hassan. Sharikana fake fool. Ja, jag vet att jag är fake. Jag har den fetaste röven i universum, jag skojar. Sharikana fake. Men för att döda Jonesy the first måste man ha vapen nu. Vad fan är Jonesy the first till? Fattar inte. Åh, ge mig det där pumpen. Men det är han i brick. Du har inte kommit till hög level, det är därför. Det är han i brick. Brick? Men han är ju i brick på Pleasant. Vem? Jonesy the first. Jag vet, han är i buggehuset. Yeah. Man frågar ju vem Jonesy the gayboy är. Nej. Har någon hittat NPC 34 och 14? Det tar vi sen, vänta. Snälla, NPC, vilken sa du? 34? Jag har hittat 34. Nej. 34 har jag inte hittat. 14 är nummer... Vänta. 8, 9. Vänta. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jo, det är Snow Sniper. Hon är i Retail Row. Tack. Vilken är nummer 6 då? Det är jag. Nummer 6. Ja. Snälla, jag... Oh my god. Det var inte... Du kan hitta en via remote residence. Yes, it's a big shit. Nu måste jag hitta minis. Jag ska hire en NPC. Bugge, vad har du gjort på senaste? Du, jag har faktiskt inte spelat, konstigt nog. Jag har kollat alla Harry Potter. Alla Harry Potter workat. Nu ska jag duella Jonesy. Ska först bara uppdatera mina vapen. Jag har spelat Mortal Kombat. Själv har man försökt komma upp i champion. Nice. Jag är väldigt nära. Nice. Döde dem! Ja, vänta. Not bad, guess I underestimated it. There are people who think the spire will make them powerful. It will, but it will also exploit their every weakness.
Do not allow the spire to corrupt someone powerful. Or Jones, do not stand a chance. Det var svårt. Go now before the spire attracts any more attention from the... Never mind, just hurry. Fattar ni alltså? Det är någonting som är på väg till den här säsongen som ska gå till The Spire, något riktigt elakt. Vi vet inte vad det är. Hej! God morgon! Jag vet inte, tänk om det är plankton från svampor. Hallå Leo, gissa hur mycket ARM jag har. Leo! Jag vill inte vara ska bara kampa. Ska vi kampa? Psyk. Jag minns innan man kunde buskampa i en bus. Fast inte längre. Man kan buskampa i en bus. Nej, alltså jag menar att de där är lite bus. Inte de stora. Finns fortfarande. Oh my god. Puss you. Så kom jag svar dig. Jag sa det nyss det. Jag har kört arena. Hallå killar, har ni hittat några tires? Du menar... Va? Jag behöver tires för att uppgradera lite fatals. Men jag tror att bilar kan åka off-road. Jag vet. Varför hoppar jag in i bilen? Alltså sluta ragea. Det är okej om att du ragear i Minecraft Mortal Kombat men inte i Fortnite. Jag aldrig ragear i Mortal Kombat! Säg en kille som restartar varje match bara för att jag är nära på att döda honom. Säger kille som livar matchen i Minecraft bara för att han förlorar i Skywars. Nej, jag förlorar inte i Skywars. Jag livar. Säger kille som en monkey. Oh, han lade den. Unga bunga. Unga bunga. Var är Bunga? Han är svår och salty. Är han AFK eller? Han pratade väl nyss när sen. Hassan, han är en big. Skulle du ta en big? Emil, jag klarar challengen. Grattis. Leo, vad händer med din heels? Jag har två bits. Ja, men drick dem då. Unga bunga. Jag hyrade Lara Croft, bara som vet. Vad gör du där? Vart du? Respect the island and we shouldn't have any problems with each other. Leo, chuchu. Alltså, ja. Vem är det som ligger bakom det här? Jag fattar inte, Leo. Kanske, vad heter han? Jag glömmer vad den här killen heter, vad heter han? Leo, du är bra på när skin ska komma ut, va? Jag bara gittar Leo Robby. Hassan. Thomas. Leo. Jag kan inte alla skins namn förutom med den här. Ja, men vet du när en speciell skin ska komma ut? Va? Travis Scott. Travis Scott, han kom inte ut. Han ska komma ut. Nej. Får de har tagit bort han från itemshop-filerna till den här nya itemshop-stilen, så nej. Ingen det är dumt. Åh, shit, en båt! Det är någon som sköt en pil mot mig. Han är där. Oh shit! Alltså ingen fattar om detta är vapnet som jag har, titta.
den här, titta. Call damage. Vad heter den där visitor från den här säsongen? Vad sa du, vad heter? Det där roboten som heter Jones. Vad heter han? Vänta, jag ska bara döda den här. Så. Vad sa du? Vilken robot? Sänk den. Han som är inne i The Spire, vad heter han? The Foundation! The Foundation, jag tror det är han. Vem? Foundation. Men han är ju redan där och skyddar den ju. Han kan inte vara den. Han kan ju inte vara den som gör det där ju. Ja, men genom att han är där inne så har han gjort så i hela reality har kollapsat så kan han. Bugga bugga. Alltså han tar. Bugga bugga. Hon är så fet alltså. Vilken? Spire assassin. Vilken menar? Jag går till Tarano och dör den. Funkar inte din bur? Där är en player. Vad var det du för? Shit. Jag tror inte det är Foundation, Leo. Leo, du kan skinna. Inte den i alla fall. Han, nej, inte Kay. Nej, alltså hans historia är redan slut ju. Det var någon som sköt mig. Kom här, döda. Det är någon där nere. Jag vet inte, crack on shield. Vad är det där 50 meter? Vänta på är här för att... Ja... Alltså en tost. Vem har hyrt den blåa som är här i stormen? Ja. Är det Tomb Raider? Japp. Yep. Oh shit. Alltså, istället för att vara där, det hade varit bra om du hade stannat med ditt team och hjälpt dem. Jag visste inte ni var där! Oh my god. Ja, jag går för ruschen alltså, jag är ledsen. Det är en... Någon försöker köra. Det är någon som kör i stormen mot dig, grabbar. Kom igen, det är någon som kör exakt mot dig. Med en bil. Vi gör den. Alltså, vad gör de här nötterna? Han är här. Varför kör de i stormen? Oka, buka. Vi kan. Försök hitta heals till den. Här, kom. Exakt när vi dödade killen. Kom igen. Goodbye, my friend. Oh, nej, jag kommer inte. Alltså, jag kommer dö, exakt. Leo, har du en specialvapen? Är jag död? Jag har en pump, jag har en grön AR, jag har en grön SMG, jag har en blå pipbåge. Var det något speciellt du vill ha? Jag tror du hade spös. En pump? Jag har inte det ljudet. Vem är skjut i luften så att de kommer mot dig. För att jag är helt blockad här alltså. Tre Buggar, har du rättat av dig hjälmen på ditt skin? Eller bara en skin? Oh my god. Vad fan är det? Bara... Jag hittade en medkit. Jag hittade en medkit, yes. Och han är dödad. Jag har skjut till dig. Kom. Nej, men jag kan inte komma nu. Jag måste ju hila. Så jävla perfekt. Mäts och allting. Perfekt! Nej, hitta Biggen istället. Sa du till mig? Nej, Hassan. Ah.
Alltså han rör dig från stormen. Kom in i min bil, kom in i min bil, kom in i min bil. Mm. Jag har redan en sån, kom. Kom in i bilen. Jag kan inte komma in! Jag kan inte komma in! Jag ska åka in, så. Stressa inte. Skit i hand. Han är cracked. Han är inte alls cracked. Han är inte cracked alltså. Kom hit, låt dem döda varandra för oss. Vänta, är det du som spektittar mig? Ja. Nej, jag spektittar en av de bästa. Försiktigt här, för här finns det jättemycket gascans, okej? Okay? Jag har ingen plack i mig. Här är en bit. Alltså, vad gör du? Du är långsam. Nej, varför visar du? Man gör en plack. Ja, nu gör du verkligen en plackie. Slut upp med den här. Plackie! Finns det riftfish? Alltså, hacka material. Plackie hade köpt nästan hela itemshoppen igår. Vad är det här? Cuddlefish? Oh, det är en sån som sprängs, va? Oh. Någon skjuter på mig. Sköta 20. Varifrån är han? Han är där. Sköta 20 igen. Ja, han är död. One shot. Det var en nice. Var av. Det också. Samma sak. Försök gå till detta huset. Oh my god, för fan är det för cirkel? Det är en fet cirkel, okej? Okay? Du är en stinkfish, sån är bra att ha. Jag kan hålla den, eller? Nej. Jag håller den. Man kastar den på fiender. Och du, det är inte så många kvar. På mitt, jag har jättemycket mats. Nej, vad gör du, mannen? Gör inte så. Här, Hassan, ta stinkbomberna. Kasta den på fienden, okej? Okay? Nu kommer det fienden. Det kommer fienden. Jag vet. Skjut han. Nytt. Bygg in. Nej! Bygg in! Lyssna på mig, bygg in! Jag vet, fast. Hila, han kommer döda dig. Jag sa aldrig resa, jag sa bara bygg in. GG vet det, vi har bara kommit tvåa hela dagen alltså. Om det här är om vi kommer att ta hela dagen alltså, då kommer jag droppa upp till 20 bomb. Du, det sjuka är att... Alla har blivit sådana svets, men GGVP gott folk. Tack för en good game. Yes. Jag kommer